till ett nytt avsnitt med oss på Familj och vecka. Idag ska vi åka till Stockholm. Eller hur? Kan du klappa händerna? Ska sjunga. Klappa händerna när du är riktigt glad. Bra! Klappa händerna när du är riktigt glad. Du kan också hjälpa varandra, sånt på vän med ordvarm. Klappa händerna nu, det är glad. Ja, då är vi redo för att åka. Vi måste visa här. Vi såg precis vad du har lärt dig den här veckan. Och klappa händerna. Ja! Ja, typ i alla fall. Superduktig! Världens bästa, jätteduktig. Nu ska vi röra oss ner mot bilen. Mila är supertrött. Så jag tänker att jag stoppar in här i bilen. Sen åker vi, så pratar jag mer då. Så hörs vi, hej hej. Man är själv. Då måste jag sätta tillbaka henne i stolen sen och då känner jag mig som världens hemskaste människa. Ja. Men vi kan sitta här en liten stund. Åh, det är så synd om dig. Men det gick bra. Hon lever ju. Eller hur? Du skulle ju sova, kom vi överens om. Jo, vet ni vad jag tänkte att vi kunde passa på att prata om nu när vi ändå bara sitter här och väntar ut tiden lite. Startar om liksom. Jag har slutat blogga. För att jag kände att det var inte kul längre. Och jag är lite sugen på att starta en YouTube-kanal. Men jag är för feg och jag vet inte. Så jag känner att jag behöver lite pepp från er kanske. Så om ni vill att vi startar en vloggkanal. Kan inte ni trycka tummen upp då? Ifall ni skulle prenumerera på oss. Så tryck tummen upp. Och blir det tillräckligt många tummen upp. Då startar jag en kanal helt enkelt. För då känner jag att jag har er bakom er. Det är någon som liksom kommer titta på det. Så ja, tryck tummen upp om ni vill se oss lite oftare. Va? Det blir bra va? Nu sätter vi oss i stolen och så åker vi vidare. Mot Stockholm. Japp, där ska du ner. Jag är förresten skittrött på den här stolen. Jag vet att den ska vara fram. Jag ska dra fram den snart. Men jag är jättetrött på den här stolen. Så om ni också har tips på stol nummer 2. Skriv vad ni tycker är för bra. Jag är med i någon sån här bilbarnstol på Facebook. Och där verkar det som att Britax Maxway eller något sånt där heter den. Är bra. Är du redo? Ta och lek lite med det här. Nej. Så. Så kör vi igen då Milo. Lyssna på musiken. Så kör vi. Åh gud, hur ska det här gå? Gud. Framme. Alltså jag körde fel. En gång tror jag, eller två gånger. Fick åka tillbaka. Och jag åker alltid fel på samma ställe. Men i alla fall hemma. Eller ja, hemma hos pappa. Bra, det var allt för den här vloggen. Mila har, nu vaknar Mila, perfekt. Hon har sovit hela vägen från McDonalds, så det har varit skönt. Nu ska jag ha lite minisemester här i Stockholm och sen hörs vi väl nästa vecka igen. Glöm inte att tumma upp om ni vill att vi ska skaffa YouTube-kanal. Och sen lite tips om stol nummer 2. Det är som sagt några månader kvar innan vi byter, men jag tänker att jag gillar att vara ute i god tid. Hoppas att ni har haft en bra vecka. Så hörs vi. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och hejdå.